kompisar! Idag är det alltså dags för min första konståkningstävling. Så att nu står jag här och sminkar mig, dricker lite kaffe och vaknar helt enkelt. Snart kommer Filippa hit och då ska vi fixa håret. Jag vet inte riktigt hur det ska gå till för jag ska ha en bulle. Jag har inte sådär jättelångt hår men hon brukar fixa det mesta. Så det känns jättespännande. Jag hade min sista träning inför tävlingen häromdagen. Så här tänkte jag att ni skulle få kika in på hur det gick. Nu har jag min sista träning inför tävlingen som ni kommer få följa med mig på. Så att det är lite så här pirrigt idag. Jag har kört igenom mitt program, allting känns jättebra. Så nu ska jag börja de sista snurren och sista hoppet så jag ska känna mig trygg på det innan det är dags för tävlingen. Filippa försöker sätta upp håret med för lite hår och för stor donut. Det funkar inte så bra. Det är viktigt att ha med sig energi när man ska iväg. Så att jag tänkte fixa en liten härlig grön smoothie jag har med till ishallen. I'm a victim of love, calling out to heaven above for ya. Nu, dräkten är med, skridskorna är med, min smoothie är med och Tilde också såklart. Så nu är vi laddade, nu är det en färd till Tyresö. Nu kör vi. Vad gör du bakom nu då? Då var vi framme i Tyresö. Puh, jag gillar inte att köra i Stockholmstrafik. Men nu är vi framme, nu ska vi ladda, nu ska vi spana in lite och se vad vi ska vara. Ut och gå med mina fina vovar. Och vilken rolig, härlig dag det har varit. En riktig boostdag. Jag har fått så otroligt mycket så här kommentarer här på sociala medier, meddelanden. Och i ishallen var det jättemånga vuxna och barn som kom upp och bara, gud vad kul att jag började åka. Så det känns riktigt, riktigt härligt. Så att jag räknade ut att det är 25 år sedan, wow, som jag slutade åka som professionell konståkare. Och ungefär 30 år sedan jag slutade tävla i konståkning. Det är rätt coolt. Så det jag verkligen behövde fokusera på idag, det var att jag inte fick gå upp i puls så att jag triggade kroppen. För det är ju, även om programmet är knappt 2 minuter, så triggade kroppen jättemycket. Och jag var livrädd att jag skulle få ett krampanfall. Det hade ju inte varit så himla roligt. Men det gick jättebra. Och jag fick jättebra pepp och support på plats.
Min fina Tilde åkte också sin tredje konståkningstävling. Så jag tänkte att ni ska... Oj, nu är jag helt insnurrad här. Så. Så jag tänkte att ni skulle få se en liten snutt ifrån hennes program. Det kommer här. Tilde är verkligen så duktig och jätteroligt att kunna få göra en tävling samma dag som henne. Så det blir riktigt kul. Nu kommer både Tilde och jag ha läger i en vecka, så nu får vi chans att, eller jag får chans att finslipa på mitt program och min skridskoåkning. Så det blir superbra. För om 2 veckor då är det dags för den internationella tävlingen i Malmö. Nu ska jag inte tråka ut den mer, jag är bara så himla lyrisk och... För mig var det en stor seger mot kroppen med alla mina sjukdomar och efter lungcancern och allting. Och det, bara, ja, det var ju faktiskt några tårar som kom där, för jag blev ganska känslomässigt, fick jag någon så här liten urladdning. Så att, alltså, ni ska bara veta hur fantastiska ni är som peppar och supportar och följer mig här på min kanal. Så ni är bara bäst. Kram på er.